Ja, jag blev vaktmästare för att jag sökte jobb som fick höra att de behövde en säsongare. Då ansökte jag om det, så fick jag det. Och det jag gillar mest med att vara vaktmästare är även att få vara ute och jobba mycket i fria luften. Och ja, det är väldigt omväxlande. Både gudstjänster och gravningar och vigslar. Till en öde skulle jag nog ta med mig en pilbåge.